Vi velkommen i Rokkstovuna som der bjør til tungan elektroniskan rocktonleik fra Side Effect. Tvær av limene i bølsene i løtene av ved i Rokkstovan, her tar flere greier fra sina første utgave og kommer ut innan alt og lunsje. Jon Bors snittligeren i bølsene Brynjolf og Heijon, som i flere år sitter hjemme og digger tonleik opp i sin heimastudio, for i dag leta kunne høre nekker hans nødvendigste komposisjonen, og gitarlagaren Rune Kristiansen, som i langere tøy hever krydra tonleggen til Brynjolf ved sin gitartonen, for sånnes er greier fra sin leiklot i bølsene. Jeg vil finne vidjan av Brynjolf, Heijon og Rune Kristiansen som bare spiller vi i bølsen Side Effect. Og lengt lunsje så den første utgaven av vi. Ja, nu kommer hun ut. Ja, takk om en vant oss også. Tid har vært til i flere år, og hvordan blir det til at tid har bojas lunsje vi har kommet i en fløga? Det var meningen at vi skulle ta en fløga upp. At det var meningen at vi skulle gjøre noe ut og i så igjen vi börjar nästan. Men alltså det var ungefär det blev till något. Det var tåsa och bara tåsa. Och sista band kommer Heirkur och Heijon. Han förså att det är säger vi också att han får ta och söka med stol så vi kommer fram ner att ta en flög upp. Och det har faktiskt gjort det att vi det kommer igång till oss alltså jag vet inte jag alltid hvis jag inte gör det så är vi bara tåsomt och vi gör alltså jag alltid vet så är vi säkert inte att det är just näka så vi får ner att ta flöden upp och så nu kommer den så ut och det faktiskt att ta hon att hon kommer ut. Okej. Så här är folk runt om bulten som röna få det kunna gång och hjälpa det kunna stå. Ja, helt säkert alltså kvar för Heirkur, ja, och folk spelar snö och sportslunch och så där men alltså det ska faktiskt det skulle är kraftigt till för vi skulle ta gång samma att göra det. Kvar är vi till att just flowna. Alltså tonlagen till så som har main passion att det har vi just juknen några år faktiskt. Ja, alltså juknen en 3 år eller så där. Och så några lån har vi alltså Rune och Ludvig har just 2 eller 3 av flöna som som skeletti av Lennon och så Jimmer där så har vi just till det som det ja alltså till ja och så kommer det här alltså vanligtvis att han är just basiska och just tonlagen så kommer Rune vi så in till och Ludvig kommer vi så in till. Så alltså botten är och hit är Rune Ludvig faktiskt. Ja, så på samma sätt. Ja, totalt. Det är typiskt att han är liksom den första processen som man ska göra sitt utlägg och så höra vita och så kommer vi ankna chat kom vi det så det är en märklig mat jag arbetar men det fungerar uppenbart det vet jag. Ja, vi då prova något annat. Ja. Så vi då pröva ofta det var ofta olika alltså konflikter eller ja, konflikter men alltså
att män vill jag kanske fungera mer som en vanlig backer som att för in i ett rum och träna samman och vi och vem är som så bara alltid göra samman. Spontant till det så. Ja, alltså ja. Det var mer att alla är vi i processen att alla vi jöknarna. Men det går ju alltså som är klar jag och så arbeta utan att det är ensam att så kan du visa det såna. Och vi då prövar ju det det är vi får släcka rycka onkat alltså. Men det rycker väl till vi att låta vi gå runt här just skilett och det var just idén och Sanchez faktiskt det som ska koncept till det som handlar om och så har vi just av vi det rycker väl samman. Men det rycker inte väl att vi alla tror standa samman och göra det rycker inte till onkat rycka. Men på samma måten är det den jag syns andra spöker i förskon höper vi till att det har också sträng mörsk mitten kvörcher kvät och för arska kvät och sånt. Det är också upptalda roller i bulten. Ja, det är helt säkert. Alltså ordentligt upptalda roller alltså men det kan gå vara också alltså är man ska alltså kanske inte cheligt inte som man säger det kan vara sin stuft på några matar. Det är bara som man säger på att men I halt alltså vi får kvar för att vi gör något så får ett ordentligt urslut på sjur alltså tar vi gör något det är så att det är som på också tvättel på jam eller något så det är så vi gör en sång så gör det en ordentlig sång alltså vi får inte bara göra och tvätt. Det är inte mycket mat att arbeta på handlag på det är så lemisk sport kan fungera alltså man det är ju som hur ska du kalla det för en bulk egentligen så det är ju bara handlag Jag hade att binja champion utlägge och att vi så höra det och kommer vi också feedback till det och så det var ju det ju minst lika faktiskt som hit till bara en annan mat jag gör på så man kan se att för bulker finner den bästa maten för tandbulchen arbetar på och det är så funnits ju det är inte att spassa man. Vi har just olika fighter och vi har last och så den vi hade det så släppte vi undan den från ströjt vi vet hur tension hur vi på en lättare måte kunna få tension till att fungera. Ja, alltså och vi ser en idé eller vi ser vi en idé till en sång så kan det ju bara komma vi först och spela själva. Och jag tar vi till det blir något låt och tack man kommer igen det och tar man kunna vi arbeta samman men inte på akkurat samma som en vanlig basketboll då. Nej, men jag tar Rickard Hasker är det där jag Hasker jag når att vi tar Hasker att men vi tar kaffe stanta kaffe plus det här och så det så Rickard på någon annan mat och till den bästa väven alltså. Hasker och det ger det fight urslut alltså. Man finner ju där kvadrickar och kvadrickar man finner där kvadrickar i highlighterna och jag alltid att handlar ju bara om att spela samman neck och jag kunde gå just erfarenheter och det har ju väl sagt att det handlar om alltså jag hade alltid när det Rick alltså vi hade alltid mycket god stämning i batchen och tar vi tar vant och spela konsert som det gör till att fuck ska väl jag klara och fuck vidare färdig stanta och det alltid ser man ju väldigt viktigt att lansa. Vi får till det första läget att tiden nämligen var så mycket fitter att tacka ett ramix vi av tycker första flöga som inte är kommen än men som tida Jim Merlow till att spela i Rokkstovana. Och jag hade lätt att tycka släppa välja till första läget av två flögorna och detta var ett läs som vi via flögorna. Och att jag får att kunna se syndrom detta läget. Ja, den första sankren det faktiskt inte kanske akkurat namnet på någon. Men det är så som jag kallar han by nu. Jag kallar han är det inte by nu. Det grunden till kallar han att det är faktiskt att det var sån indisk stämning i kaos nu som är vi har en jenta som heter Louis hur sunche några rötter in och vi vill ha det sen så indiskt så han är inte bara nu. Du är det uppkallat ett land någon eller det till Bulchen. Det var faktiskt en bulk vi preference med Indien. Ja, du säger det. Det är inte inspirera. Ja, det är inte inspirera till. Så är rocken livner i Indien där eller där nu.
Ja, jag hoppas det damas sanchen. time we meet, it's a new beginning. Melting in the summer rain.
Här är pumpande techno electro rocker här band från Side Effect att det var läge som har finns fyra side India. Och att det spelar kon gossa halda tid att undertökan i förrun är för tycker jag bättre. Jag vill säga att det är jag vill helst säga att och tonlager är det hasig folk som damer sort här i förrun. Det är så det är kanske det är ju mainstream för tojorna tonlagen men alltså man finns ju så gott respons jucken tojorna så samtliga och minne och bättre. Men jag hade också tonlager appellerar hasig till de unga, alltså till teenager och vet så lustigt tonlager och hasig till de unga teenager det är faktiskt det som jag vet inte jag har också fyra och sån till attityden man har om man är 14-15 år då är det där fuck allt och då är det protest på en mata. Det är också att hålla sig meka. Alltså han är hassigers på den maten. Ja, det hade jag snett. Jag har lagt mest till att spela konsert att det är väl en folk ut i aldersbatchen som stannar framåt alltså. Ja. Det ja, alla så konserter nu och nästan konsert som det spalt. Det är och så har man väl spalt att folk kommer över till näck folk som kommer över men till alltså nu är näck i hasna alltså. Ja, men det hassigers det alltså jag hade det redan näck tar man 14 år 15 år så det man diskar att det är kompromisslöser och det är också att han lägger totalt fullständigt kompromisslöser och det är och jag vet att det är några folk som damer där för en kompromisslös som han lägger till så askurst. Men Bruno, du säger ändå för mig att du kallar det en tonlike för baby rock tonlike. Musik gör det till baby rocker. Och det är faktiskt nog spännande till att tidigare faktiskt kommer det lösen upp i åren men alluga kan man säga att det drar ner tonlike till yngre generationen. Ja, helt säkert. Alltså det är det som är makt vi alltså ja, baby rockare tror jag alltså man själv är baby rockare ja, man är stadig en baby rockare. Jag minns att vi gick till kommunskolan och kvar baby rockare kan man kalla det och då skedde rockmusik och Hinjut Steinat och allt det det ser man ju att det är faktiskt att väck och typ en annan aldersbasker där nu är vi 20 år gamla. Ja. Till ja alltså jag alltid att så tjänar folk att det som meine tar man spelar konserter och allt det som sådana framåt det som är minna mig om så som är värt att alltså. Ja, alltså jag skulle meka med själva nu i nekon som 14 år gammal alltså. Jag minns då jag var 14 år så där så gick jag runt i sån mega sliten boxar vi och pojkar har och solbriller och så där då. Alltså jag vet inte jag hade det så fakt att jag vet inte att man tror faktiskt att vara så här eller att vet att man mega skiljer sig ut tar man ner ut i allt som ska man blir inte äldre så blir man kanske inte mer touch på hin se och så där då vet jag. Nej. Men ja det är och att hålla är baby rocker att hålla säkert. Så att vi då att vi baby rocker men baby rocker nu tycker han lever sannliga vägar utifrån. Ja, han det han säkert. Det kanske sin child eller child men kanske sin att det är ja alltså man kan se kanske är det utan exakt att det är baby rocker tonlager till så för att det är fast så säger fan baby rocker så för att det är jag tror lustigt ja det så var det inte jag så lustigt side effects så fan baby rocker ja så det är faktiskt men jag tycker att tog år nu så är det något som är väldigt jävligt faktiskt något som är positivt. Halsigers jag hade det då du är en baby rocker. Fast så most över från först och du just most över motor först. Alltså så jag hade du blir en coolare person av very baby rocker. Så det är hvis man är ex baby rocker så
Man var på långt sidan inte man vill inte. Jag vet inte. Jag kan väl inte pusha tror det för dig. Nej. Så typ det där kanske helt inte. Jag kanske inte djupt men alltså det står det hela alltså jag vill bara säga att några såna folk som går i baggy pants och går i boxen allt det ta minne mig där när kom ta i very till allt sån och är alltid super cool och det kanske ska ta folk som är så till konserter tar vi spelar och hvis tonlagen jocken ska appellera till någon bulk så är det ju för en annan tandbulk kan ta appellera till allt igen alltså. Men jag hade som man kan se för de folk som är ute i allt sån här det också tydligt att tonlager är något som tänker gå väl högt upp. Ja, helt säkert. Alltså det man ser så redan upp till bulkar tar man ner alltså till allt som man har kameror fyllt upp vid plakaten av bulken och så där. Så det är helt säkert firmynter alltså det är det som man rönner att vara att bulkar man lustar efter. Ja. Det är kläder man rönner kan gå i som bulkar som man lustar kan gå i och så är det förskälligt. Cool. Vi får ett till tonlagen. Vi tar oss en gålet nu och eller är mest till att jag ju sånt horst ta flöna som det tog vi och eller är mest att något så spännande ting som du just Brynjolf to nämligen valt att sampla eller att bruka ur Miami Vice Johanon eller Sanchon som värd till showen röna som hade Miami Vice och Tansankren finns ju förbilds heter Miami Vice och det kan så se syndrom tala ja. Ja. Faktiskt då alltså bottengrund Tansankren ta gjort det Tansankren så tänkte jag nej det vet alltså jag vet inte jag har haft alltid minst över lite och så där att jag huggit alltid Miami Vice och jag hittar det nu de nattna och att det är så jag hittar alltid efter och det kan vakt också upp att det var minner så där och jag syns att med damer så jävla väl tant tema så inte alltid helt jag så jävla fängande så jävla fighta trummor eller så där vi som brukar som fighta bonktrummor också och faktiskt det är så att jag måste bara ha det vi gjorde faktiskt sanjen till ha det vi ja så Miami Vice det är fullständigt faktiskt på alla matar så att det så det är där vi att det kan gå runt där förutom klatten så förutom revolver och allt möjligt ja han kör Ferrari och så stannar att för att Ferrari och att shot att kunna det kommer inte skåda Ferrari så det jag vet inte det är så charmigt ut det. Men tonlagerliga alltså du teacher Miami Vice läge och så har du lagt i musodivda. Ja. Alltså jag har faktiskt bara sampla sanchen alltså allan tema sanchen från serien ur Sjönvartnon och så kort jag helt riktigt väl att brukan det kommer ju i ändan av sanchen Miami Vice. Att det riktigt väl som en ände till det är som en sån stort final eller så säger det är som hon börjar och så ändar hon alltså för det är som det ger kött av för att få det ända på jag vet inte hur man kan säga det alltså kortarna går final och som är så stort bett ja men ja så kost ega trummor och forskjell så där kost några ega keyboard då men det basiska ta som är Miami Vice är stadigt och alltså gitarren och trummorna här och så. Det är faktiskt bara ändan då alltså. Ja, det är bara ändan. Det är ju bara ändan. Så att här hör vi ett side effect featuring Miami Vice. Ja. So yeah.
Vi hörde side effect vi Lennon och jag finns Fearable site Miami Vice som nog för att få ett annat height av flöna och som här som Brynjolf över Hanta och Ublaster och jag från temasanchen i Miami Vice. Gott lä. Ja, tack för det. Var damer då väl. Det är något som du just ofta att du har också som du hade gjort det gott och så brukar du det efter i side effect. Ja, alltså det är något som jag börjar neckmire till nu. Alltså jag faktiskt blir rätt inspirerad av Öron orkestron i man nu är alltså då jag är Roskilde och så där jag nu går så att där har man en annan orkester. Man lägger mest till att helst det vi elektroniska orkestern det brukar redan vi till att hade det rävliga faktiskt att det brukar vi brukar sån känt Petter ur Öronsankon. Faktiskt för att få en sån eka energi eller få en annan stämning på en sån istället för att bara till att löms live som man spelar en chunk live och så gäller det så att lite känna och så knappast så kommer så ordet känt på som att känna så blir det allt bara som en referens eller ja alltså det var så att få energin hackar upp det var så att bara ja det är det känner där efter och jag vet inte, jag hade det så rädd faktiskt att bruka att tacka ting och röra sankon och så brukar de att ge det totalt om och vet. Det är att inte skapa eller inte nutcha något som häver framme och ge det måste på en annan måte. Ja, har säkert och så det är något som nästan slett inte, men det är väldigt gott nog
som jag har gjort det, men att remixa sanger och att du kanske att bruka forskjellige sånne her ting, gamle sanger og nutjen løven. Det reallig fast som har gjort det før jo nærkant og gjørs. Og jeg skiljer ikke videre ikke har gjort det. Og det virker mer som at folk ikke tårer å gjøre det til, så virker det som, så for folk har det, men han er stjålet at det her, men det er ikke det som er mange vet du, det er ikke det man skal, mange vet du, det er bare for å få en annan stemning og helt, vet. Det är inte att spela till samma läge, det är mer att bruka ett färre som en effekt i en läge, så tycker jag. Akkurat, ja. Ja. Men jag vill säga att dömes att få som hade med MV, så jag har brukt ett annat, alltså jag brukte Batnapri fløna eller en sang och jag är bara pett, ja. Den grunden till att bruka det vet och jag syns det med MV så allt det. Det kanske är som att det ger en sån märklig kontrast, alltså det är så, ska man säga, så breka att bruka och i sanningen att det är fakta lugga att man brukar det. Inte tror att det är riktigt perfekt till läge eller så, men det är bara breka och det var fakta att samma. Men hvis vi sitter till dig som du över hämta från vad säger du Batnapri-filmen? Ja, det är ju det är inte alla sankerna, det är pett i sanningen. Det är ju okej. Ja, ta läge heter Listen to my sound. Men det är faktiskt bara till att jag vill säga att det är faktiskt live läs, det är faktiskt bara till en konsert. Det är jävla energi, det är jävla ekvislut. Och att det är jag vill säga att hvis folk inte folk må behalda för öronen hvis det inte klarar mer. Så det är ett av de helt ekvislige løn, så tycker jag. Ja, helt sikkert. Det är rättligt ekvisligt, alltså. Det är rävliga kött och rävliga hyperaktivt, alltså. Det kallas Listen to my sound. Listen to my sound. Vi uppblåser från Batnapri-fløna. Ja, mega. Jag var inspirerad.
Hatta var side effect vi lämnar listen to my sound. Alltså inte listen to my heart, men listen to my sound. Och vi uppblåser från Batna preflöna. Och teirra som är att lära spela om Brynjolf. Nu så känt som en sån Johnpors snittlinger som sitter hemma och spelar vid keyboard och computer och allt möjligt. Och tog faktiskt teacher en stor part av side effect flöven upp hemma och redigerarna och sätta den samman och vi tältade inte där och jag har spela det om du gynnsjö av skola för jag lärst att just det eller om till något som du funnit på själv. Ja, alltså jag har man ser att det är självlärder faktiskt alltså det jag började att göra det jag var fyrsta. Jag började att göra tonlike av tälten när jag var fyrsta när. Och alltså jag köpte mig första synsäsare när jag var fyrsta när jag var konfirmerad. Och att det är så jag har just allt själv. Jag ska inte någon skola eller något så där alltså. Ta lika mer ta lika naturligt som är att göra sån tonlikas. Jag prövar spalt vi i rockböcker och så där. Det är många det kan vara bara. Men då väl att göra akkurat tonlikas det är alltid det som jag vill just. Och så är det som vi tyckte nu där att det ber faktiskt till att göra flöv hemma som jag gått. Ja, alltså jag vill säga att det som man hör nu ju då att det låter ju akkurat det låter ju jävligt gott då, men att det är ja fint. Men det tack för det. Men att det är ja, man kan gott göra det själv hemma. Det kan man gott alltså hvis man doer och det är inte problem. Alltså det nästa som gör att ta något gammalt gå så här hemma studier så där. Och det blir så lätt nu att du kan nästan bara ha en tält och så göra allt av tälten. Du behöver inte här. Det var ju många som säger att ju alltså teknologin är ju kommit så långt ut nu att vi faktiskt bara kan köpa det talstudio så upptäcka allt själv vad kan jag där vi upptäcka det så ta det vi till England för att få kan mixa det så är det något flög alltså. Ja. För just det så en första processen för just själv hvis du bare har lyssnare förstånd på hur man upptäcker ting och så där. Kanske få lyssnare hjälp från någon som vet att inte mer om det men till alltså månatlig fyrda så kan man ha stora recording studion det är en studio som får lite nu till att till mer folk som väljer att jag har en position till bara det ordentligt stora studion som är vill va till lite studion till Deutsche faktiskt eller något annat så nere i en kant så. Men Rune, nu tog ju Sean det var nere en skola och tog valde för att tonliga högskola i Vik i Danmark. Här vi är ingen show ja. En två år ska. Och jag vill få det att fortälja synt om Gustav är att tonliga högskola nu i Danmark. Det var superfast. Lärde jag en om tonlike. Det kanske en brött ju en mening om tonlike alltså men nu tar natter och så är det. Jag kan vita och har fjärst tonlike samlar i en skola. Ta som tonlike för att ta med brökten så. Öliga koncentrera. Jävla fight neck projekter lärde jag skulle neck vid var jag snitt på side effect upptaget skolan och trillion fight är vara stort till en bioteknik och så där så det stod ju man där var den ekva så det kan man säga kanske är inte särskilt att vanliga spel du gitarr men till allt så för jollinna för att lära ta gå upp. Ja men det var kanske till att action med att jag gjort att kanske så attention från en vinkel spela gitarr sitter ju krimper på en kassagitarr 5 funte att han kom från skolan eller såna och
Så helt bara att hvis jag skulle få ner så kunde jag kanske samma. Jag kunde gå för innanför gitarr men jag kunde även bara för innanför också annars så att missioner vinkel där så här blev ganska alltså en bredare visst är en mer room all around så helt annat där kanske ta vara ta gjort med mer förran för att jag klarar im ska uppgifter. Jag har alltid att huvud för en just att jag har nu tänker på bagagen som kunde hjälpa mig. Jag alltid vanliga som glöms det alltså jag hade det nu alltså är runt kom gott och så mer tekniskt samman nu än vi kunde i årena så som man mer bilder långt eller så på samma sätt. Så test too large skolan till möjligen något som du kan bruka i bulten som spelar vi. Hvis det för att upptäcka det ett land så är det några runder du kan bruka åter. Ja, men helt säkert så nästan lukar mycket kvärt bevega den för downloads för det är ju alltid gjort för natt igen om yoga. Och Brynjolf hemmastudio till slash booth. Nej, är alltid det alltså då man nu alltså långt man arbetar vet du så får man får en nick mer halter upp för att det glömmer som man spelar konserter så där så att är man nick mer kritisk skriver så jo är alltså det är ju bara att du ständer och spelar så skulle jag men det finner det att man vill själv vita hur så jo att man har så sound alltså jo och det är men jag hade gått att akvalt här som 10 är supergott. Det här var att det spalt ut i inland uppförande nummer 2 minns som rätt i preferium. Tenek folk som minnas det som en serie goda konsert och så vitt som jag vet är det en av de första konserterna som jag har hört här en bulker vi tycker elementen i tonlagen hur jag så mycket gott som du gör det kvällen. Och jag hade vi färre bara att här konserterna och höra att det sista läget som det framförde. Och det är nämligen att som är syns särskilt för Twillan och det är att jag är så mycket gott att det har valt att bruka till livande utgåvorna av flövna så att det är inte studio inspelat till läge men det är teacher prefer upptagna och kostnaderna beinledes av flövna. Och visst du kunde sagt att syns om det här läge tonlagen kvart här ligger i mun till hinnes side effect lön. Hur skulle det så lösa det här läge? Att är vi så ju tempo ju likta så det tunkar in i döden till rätt tungt ta det sista live spalt jag prefererar ta heter No Way Back rätt en ekfuslet exploderar mot räntan ta viskar som tar rätta sanken att ända vi av prefererar och tar vi ta lust efter till ordet sanchen och så live sanchen att han så har vi till det att action idén ut i ordet sanchen är att energin ska vara där. Och tog har vi faktiskt valt att ta fighta sig nog att bara bruka live version och här är energin ordentligt alltså. Det är det som lägger upp till att allt just alltså. Jag vill säga att ta läge är kloss till mest aggressiva alltså jag menar det mest vad ska man säga ilsint läge som vi har överhuvud alltså det är fullständigt realia sagt och realia tungt och att det är faktiskt alltså jag har alltid alltså det är elorsätter så följer jag som man fram manual också där. Rune Christiansen och Brynjolf Ahejon är gestor Rokkstovuna där och tar spela by vi i bulten side effect. Heter Elia No Way Back. Fly by today. She was so pretty, I must say. She lost her wings, do you know why? She has been dirty, so now she can't fly. I loved her eyes and I loved her smile. The girl made me happy for a while. Search for the fame and the music game. Search for the fame that never came. The sun is shining, the rain is gone away. We keep rocking cause we're here to stay. I'll ask you once to get out of my face. So sick and tired of the human race. When you act like that, and no way back, no way
die when you go to heaven or hell. Nobody really knows, yeah, nobody can tell. I'm made of stone like Al Capone. If you try to step up, I'll break your bones. So put down your weapons and Yes, vi där vi har konsert till Side Effect och hörstar framför släge No Way Back och att det är en upptagare från Preferrer Inland umför nummer 2. Nu kommer den första Side Effect flövan utkött. Men vet du något om akkurat kvantatum kommer ut? Nej, det vet jag slett. Nej, men jag hade ju skulle se snägg om det till att det är vi är rättliga vi är alltså det är gå så man ska komma ut sist år men att det är vi vill ju inte göra ut ta i ett lummus ta i arbaka göra ut alltså det lummus där att man kan göra en flöga vi vill inte göra ut samma touchpunkt där vill hellre ha det så att onge flöga ordentligt kommer ut och så kommer vi göra också så att det blir mer uppmärksamhet till andra. Och Rune, till är så vi hör att vi hör sig upptagna till att twin like-loader är inte rättla kom av flöven än till gitarrspelare i Side Effect och till är ett av de sista tingene som manglar att göra i samband med utgångarna till att ta gitarren. Ja, korrekt. Nu har vi snackat tog vi kommer ner till nu vi är igång med mixa nu att gitarren är upptäckner vi har lönen är gitarr men så är onkel lock för gitarren inte kommer igen allt är upptäckt men allt är kommer ju igen så det som vi tar det till nästan allt men det kommer som det så att komma som det Du måste alltså upp på vägen. Du måste alltså Men hur är det en sån tunker gitarrspelare, heavy metal gitarrspelare som en sån techno-nörd som Brynjo? Ja, får ju kontrast allt. Ja, det får en kombination. Jag vet inte, han är sån poppar, jag vet inte. Nej, vad ska att så det helt ärligt. Jag alltid att supervisor det fungerar fint. Han känner ting som är supertungt och så där och men och så kommer jag vi till som jag kan komma vi och riffon och tunga riffon och minne tunga riffon och allt det där och jag har alltid en kombination och till lite sen drattan för smäller sig an på sanchen alltså visst det är ni lag för att köra på ett klavertema där så tror jag att stjäla att jag myntna det är inte eller det handlar om highlighterna det handlar om ett bestämt tema som kör vi en ny light att han kvar till ett avs jo som ska liksom vara ta jo som ligger av oss jo myntna så tror jag att stjäla att de menar att från Jonas lite ganska mer attan för men vi har sagt så handlar det ju om att göra något som man nökt vi som jag har gått och vi säger att man lite gör botten attan för och gör också extra attan för på kameran så har vi live stream som är tänker som live till så det är super fantastiskt. Det har alltid då stark väl Rune. Jag hade att gitarren så där passa öla väl på det som Brynjo offshore. Och jag hade sen till det är en bok som har funnit en mat arbete på och har en viss disciplin innan huset om att så det fungerar och så skör det känner. Så det är flott. Så att jag hade faktiskt jag snackade om allt det som jag kunde huxa med snackade om. Så ett är bäst att säga tusen tack för att det kommer vi från Rokkstovuna och gå ett när vi tycker flow nummer 1 Side för flowna. Jag räknar med att hon är fantastisk och jag glömmer höra henne. Ja men tack. Ja, tack och du är en Rokkstovan. Tack för mig. Och vi ska lugga få att det sista live och nu må lugga till listan ner på att vi har långt spalt nog snäckflö. Ja, vi får nu att spela talai som Brynjo för TGV och detta är en så kallad B-suja. Det är att detta live är inte vi att du ändå Side Effect flöna men är ett läs som Brynjo för TGV upp i sin hemmastudio och som möjliga skulle vara vi men som inte kommer vi att lugga den. Och Brynjo två samma lucknar det här vi en box som heter Apex Twin och spelar till. Alltså det är faktiskt alltså det som är Apex Twin det är alltid en firmen för mig på tammadan att han har alltid varit fullständigt framför såna tog i allt som han görs och att han gör några fullständiga alltså märkliga ting som ingen annan faktiskt elektroniska artister näkan du görs och faktiskt är bara inspirerad av
av honom. Han sikkert av till att göra läge. Men att det som bottngrund som jag tänkte på att jag gör det läge. Det var till att tänka på att vad botten jocken för lust efter, ja. Så man tänker på vad föräldern jocken lust efter. Det var talda vidare som tvået utsåligt, alltså Black Sabbath, nej, inte Black Sabbath, men det var så Deep Purple och så där. Det är inte så rally ekvisligt, alltså, och det var roligt här i Rokkstovan. Det var så roligt ekvisligt i teirra och så efter det var Elvis, det var inte om någon och så det var roligt, ja. Så jag tänkte faktiskt bara god vi kan åka böten eller åka omböten kan det för lust att vi för stanna där och se eller för att tänka kat det är för några lust då vet jag rockte svårt att göra något för då jag rock med Ranek för sig kan det hade ju musik men det var bara spalt ena för det var ju svårt att lära där eller så tycker så att det som lust det är första för och sista för möjligt att ta det läge och hur ska det stanna det kallas LLL. En tusen för hit och gå ett fram här. Ja, själv tack och lycka med det. Tack för